Varsågod. Så säger jurymedlemmen Leif Mannerström. TV4 sökte en sommarhallå. 1400 sökte. Kvällens tema är samba. Willy och Madeleine. 5, 4, 3. Mina damer och herrar. Kvällens allsång gästas av... Bara att luta sig tillbaka. Vi börjar med glamour. Nu söker vi en sommarhallå. Är det du? Sök på tv4.se och bli hela Sveriges sommarhallå. Sök. Det är jätteroligt.